Ekeraskolans kulturklasser är ett samarbete mellan Ekeraskolan och Kulturskolan. När du går i kulturklass så har du 4 stycken extra ämnen. Dans, teater, instrumentalspel och sång. Och eftersom det är ett samarbete så sker det mesta av undervisningen i de här ämnena i Kulturskolans lokaler. Hej, jag heter Malin och jag är en av 2 dramalärare här i kulturklasserna. Mig kommer ni ha i årskurs 7. Då kommer vi jobba med grundläggande skådespelarträning, improvisation, teaterlekar och mindre arbetsredovisningar för mindre publik. Men i årskurs 8 och 9, då blir det stora produktioner där ni själva är med och bestämmer vad vi ska spela för någonting. Och då gör vi det fullt ut med ljud, ljus, kostym, scenografi, smink, som på en riktig teater. Och jag kommer arbeta med hälften av eleverna i årskurs 8 och årskurs 9. Vi brukar ofta börja med någonting lekfullt. Någon uppvärmningsövning på lektionerna så att alla är med och är på banan innan vi börjar. Att skapa tillit i gruppen är det viktigaste för att vi ska kunna skapa tillsammans. Ja, okay. Så pang, vad händer när jag, om jag säger, först säger namnet Hill, pang, handdukar. Jag skjuter på varandra. De som är delvis på varandra. Gör man så här, pang, eller gör man pang. Okej, skjut med allihopa, visa hur man gör. 1, 2, 3, alla. Pang! Ja, bra. Den är fri, annars ska jag få Kristoffer, pang! Pang! Hej, mitt namn är Sofia Granberg och jag är sånglärare i kulturklasserna. Du kommer att få träna att sjunga olika slags låtar här och träna upp ditt instrument som gör sången. Och ju precis som alla andra instrument, ju mer man tränar och ju mer man då sjunger så kommer du att utvecklas i ditt sjungande. Och vi kommer sjunga olika musikstilar och vi kommer sjunga på svenska, på engelska och ibland något annat språk också. Du får möjlighet att uppträda på olika tillställningar på skolan, ibland på Lucia eller i julavslutning, ibland på sommaravslutningen eller någon annan tillställning som vi har och ändå såklart på era produktioner. En varmt välkommen till sånglektionerna på kulturklasserna. Erik heter jag. Micke heter jag. Vi jobbar på Kulturskolan och undervisar kulturklasserna i instrument. För det är nämligen så att musikämnet är indelat i både sång och instrument. Där vi står för instrumentdelen och undervisar i trummor, bas, piano och gitarr. Ja, och när man kommer hit så är det också att vi har väldigt gott om plats här på Kulturskolan. Vi har många lokaler så att i princip så kan man ha varsitt rum när man gör många av övningarna. Men vi fokuserar på att man ska se till att spela ihop. Det är ditåt vi strävar, så att man sätter ihop som ensemble eller band efter ett tag. Var den här? Precis, för att du ska... Där ska börja på E. Ja. Så först där, E-moll. Och sen bara de där. De där, yes. Där har du den. Skitbra ju. Jag heter Lisa och jag är danslärare här på Kulturskolan och med kulturklasserna. När du går i kulturklass så dansar du massa olika stilar. Vi bestämmer mycket tillsammans. Och i 7:an börjar vi med en sorts grundkurs i dans. Så du behöver inte ha dansat innan. Men när du slutar 9:an så har du massor av erfarenhet. Och kan söka vidare till estetiska program om du skulle vara intresserad av det. Eller bara ha med dig en härlig erfarenhet av dans resten av ditt liv. Nu kommer del 2. Sträck ut din arm. Sträck ut din arm. Byt riktning. Få lite ont i magen. Rör ihop. Sträck upp armarna. Inte rulla ner. Fäll ryggen ner.
Droppa ryggen in. Sätt i en hand i golvet, sätt i den andra. Sträck ut höger fot, sträck ut vänster. Sidoplanka. Titta gärna i taket om du vill utmana din balans lite grann. Härifrån. Några steg så att du byter håll. Går du liksom en halvcirkel runt dig själv. Här i kulturklassen så har jag hittat fantastiska vänner och vår klass är helt underbar. Jag valde kulturklassen för att jag älskar att spela instrument och jag älskar teater. Och jag valde kulturklassen eftersom att jag älskar att dansa, sjunga och även spela teater och instrument. Välkomna hit!